subscribe to Semperit. Yeah! Jag kan börja med att säga att jag heter Leo Heath. Anledningen till att jag fick det här kontot är för att jag la upp en Instagram story och jag skrev tja, jag söker två stycken silverkonton, gärna ett, två eller tre. Shoutout till Leo helt enkelt, så lånar ut sitt konto som jag får lida på. Ja, du är helt otrolig Leo, verkligen. Big shout till dig, dubbel upp till dig. Sen har vi the one and only Daniel Guhari. Hello, hello. Du fick låna misshandla min apa på silver två konto. Det är passande. Så vi har då fått låna de här kontona ifrån följare på Instagram helt enkelt. Och jävligt schysst helt enkelt, alltså extremt schysst. Nu ska vi kolla your gå in på your matches. Ja, jag har två förluster i rad. Den här snubben har bara spelat två matcher i sitt liv. Va? Ja, och den första var förlust och den andra var vinst. Han kom sist båda matcherna. 3-3-16 gick han här, första matchen. Andra gick han 3-2-23. Leo, min bror, jag kommer vinna det här gamet åt dig. Shoutout till Leo och Dennis för kontorna. Verkligen, big shoutout till er. Jag funderar på att byta namn. Du kan väl heta misshandeln, det är väl... Alltså, jag kan byta också. Vem fan är det här? What the fuck? Hi, man. Hello, who is oh, hellcase.com. Nice tag, man. I hacked Leo's account and I hacked this account. Yeah, very good. Yes, I'm silver one now, but after a game I will be global elite. Blue, where are you from? Russia. You from Russia, okay. Nice, privet, privet. Jag heter XX Ninja Pro. XX. XX. Yeah, let's go Inferno! Your match is ready to play. Tänk att vi behöver lite motivation. Vi behöver lite motivation, okej. Jag slår lite motivation, okej? Okay? I always been a skinny guy in school. I always been skinny for my age. I have no friends. I started to working out. And I started to gain some muscle. I got some biceps. I did a new PB on bench press. And this, my friend, this is my natural body transformation. Welcome. All right, allihopa, välkomna till Fett Karabus mot Dunder. Idag är det dags igen för lite CSGO, smurf, trolleri, trollero. Vi ska trolla bort oss. Tänk ett Tobbe Trollkar fast i CSGO. Det ska vi idag. Jag har med mig Daniel Guhari. Och det roliga är att Daniel är egentligen, du rankade Guldnova 1 precis, okej? Okay? På ditt mainkonto. Och nu spelar vi Silver 1 rank. Nej, mannen. Det här, jag kommer smurfa. Jag är bra på CS nu, jag kan det. Vi spelar i Silver 1 rank och vi har Silver 2 rank. Jag vet inte riktigt vad vi kommer att ha folk. Du är inne, misshandeln heter du. Jag heter XX Ninja Pro XXXX. Och vi kör Inferno och vi ska göra roliga grejer. Eller roliga grejer, vet du vad? Vi ska bara vinna det här gamet. Vi ska... Hello guys, can you use your microphone maybe, babe? Haha, to AFK, nice, very nice. Yeah, very, very nice. Yes, okay. med en kid i laget! Va? Ja. Vänta, jag vet inte vad den som är den, men mitt CS har freeze där. Bombay. Och nu är det där på den kärnan. Spela. Tänk att få in i det första då. Oh my god! Det händer inte! Nej, det händer inte! Nu skulle ha sett den där jävla... Mannen! Jag lade in i den första runda! Nej! Vad tog du vägen? Mannen! Damen här, glöm inte att pausa videon och lämna like på videon helt enkelt om ni vill ha mer såna videos. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om det är ny! Glöm inte, jag väntar! Tack för din subscribe, välkommen hit, kul att ha det här. Men Dennis har ju hasslat mig. Fan, det här CS:et funkar ju inte, jag skojar. Alltså, Daniel, det är du som spelar på Mac-dator, vem gör ens det? Shhh. Alright, we have some dual Berettas, same LV2 is pushing. Oh, they're pushing middle? Are they pushing middle? I don't really know. Oh no, I'm fucking quite white. Yeah, I got one. Oh! Can I get the defuse? He will get the views. What amazing play by you guys. Can I ask you, where are you guys from? I'm from Serbia. Where are you from? Right now, I'm in Sweden. You like Sweden? Yeah. Have you been in Sweden? No. Okay. XX Ninja Pro XXXX Liga 1. Vem fan är som är? Hur många frags? You like Swedish meatballs? What? It's called köttbullar. You eat it. It's a typical Swedish thing, you know? Throwing flashbang. Nej! Oh, we can see butt sparkle! You know, one word is for you situation. Oh, Inferno, can I take a run with this nigga? Oh my god, he sees the first one. Oh, he gets the first one. And he's spray, but oh, he gets the third! And the second, I mean, sorry.
No, it's a one versus one situation. I think I heard in CT. I'm not sure, but I think I heard in CT. Yeah. Bror! Daniel, skynda dig. Den här skiten återanslutning inte, vad fan är det här? Skynda dig. Oh, he's planting! Bro, it's going for him, and it gets the fucking clutch! Oh my god, it's simply by Sparky Hill! Where's? No. What? Kill. Oh. You don't have time for this. Yes. Did you see that? My. Yeah, it was insane. Yeah. Kolla vad sitter. Han sitter och skriver. Okej. Nice. Tja, Samuel. Hej, Samuel. Kör matchen upp. Jag ser inte vad det är. Fan, jag älskar den ranken alltså. Jag önskar vara den ranken på riktigt alltså. Det är kul. Ska du inte vara med i gamet på riktigt? Jag kan inte vara med i gamet. Jag kan inte återansluta. Nej, jag kunde inte återansluta. Och matchen har övergått. Jag har cooldown, Samuel. Då är min fråga till Daniel. Vad har du för jävla dator? Jag vet inte. Jag är själv nu. Daniel Stack. Så, hello guys. It's only Samuel V2 here. Playing the game. Oh no. Nej! He's slow. He's high. Nice. Ja, men shit, jag har samma sak. 4 vs 5. You gyse noob. Very good, my friend. Let's go. Men jag känner att det är inga konstigheter, vadå? Vi har en bot, vi kan väl vinna ändå. Jag har swag 7. Man kan göra mycket med den. Otroligt mycket mer än vad man tror. No, it's not. Okay. Big. Okay, it's red. Fuck me, man! You last. You got 2 kills. 2 kills, man. I have wall hack. I can see you all the time. Moho, ha ha ha. Skit förbannade. Oh shit, vad de är arga. De är så förbannade. Report XT. Oh my god, det där hände inte precis. Läs om B, med besiktelse. I don't have wall hack, I'm just kidding. Vi gained a 1 vs 2 situation on Inferno, can I take the round on A side? But it's AWP. Oh, he's missed a shot. And he will die. Yeah, 100%. That's another round for the team NIP. Nej, stanna! Bot fucking Fraser. Hello, man. Watch out. No! Oh, what a basic play. That's a nice try by you, my friend. If you ask the bot, he will drop you in like 1 minute or something. I'm serious. I win, no problem. Yeah, this is a clutch situation. Same will be two going for it, yeah. Yes. Oh my god. Oh my god. You're. Yes, I look my name. That's who I am. Pro. Yeah, finally you can maybe rank up. Yes, this is not my main account. Oh, this is not your main. What rank is your main? Gold. No, this is gold. Fan, it's someone who smurfed from gold. Hello, Mexico! Oh, hi there, bro. How you doing, man? No! What? Man. Yes, very easy. Yes! 11-3! Yeah! Helt ärligt, det känns jävligt tråkigt att spela själv. Alltså jag önskar att jag hade ett par vänner. Så jag bara kunde
logga in på Discord och skriva Shaboy, ska vi spela ett game? Och de bara, ja vi kör en full femma. Men nej, den turen har inte jag i livet. Och till det som har det, var glad, okej? Okay? Var glad. Let's go banana. Right. Go banana. Tänker inte gå banana med dem, men kör på. I'm out. I win with dual barreras. This is insane clutch. Yellow. It's okay. Just kidding. I'm throwing smoke. Oof, nice man. Oh my god, noob team. Oh, 7-day ban. What the fuck, dude? Here. Nice. Oh no! 24 timmar ban. Varför tar folk ban hela tiden? Oh shit, what is going on in here? Hello. Can you like be the intro to the video and like say subscribe to SamPV2? Can you say that, purple? Okay, come back. Before we do anything, you say subscribe to SamPV2. Subscribe to SamPV2. Yeah! Let's win this shit, man. It's you and me, Evan. Hi, man. It's you and me. Oh. You have. Oh, shit. Kill. Nice. Yeah! Get the free. Face to face, TV here. You fucking TV right now. Det är TV right now. Men va? Oh. Men den har inget eluttag. Hur fan fungerar det här? What the fuck? Hello guys! How are you guys? I'm doing very fine, thank you for asking. Lägg boosten på mig här, jag ska sitta eller någon. Good luck on B. I have taken some classes in Russian. Can you help me and say if it's good or bad? Привет, меня я зовут Silver Ants. Как вас зовут? Snyggt! One shot. Vart är det planta för? Det är planta för... Ja, det är. Jag tror att det är plantat fabs. Nej, det är planta för kitchen. Nej, han gömmer sig. Daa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 
Tänk om han bara kryper och ställer sig här under mig. Här. Nej. Vad var det? What the fuck? What the fuck? Go bingo bango bongo. Bish bash bosh. Vill ni göra skillnad? Vill du göra skillnad? Donera 5 kronor till Silver Ash. Ja. Bra, bra, bra. Oh my god, djungel. Alltså, oh jävlar vad jag flör. Oh my god. Det är John Wick kvar, Linus. Oh my god, en VM mot John Wick. Oh my god, det är intensivt. Lugn, lugn. Jag har taggat han 91. John Wick kvar. Åh, vad är det? Du taggar 91. Sit down, hacker, sit down. Så han var 91 minus dagen. Han var 91 minus, jag lovar. Nej, det var 3 skottar. Nej, nej, det var skadat tagen. Jag lovar, du fick inte ens en assist. Nej, nej, det var 91 skadat tagen. Ja, nice dagen. Jag har en inbyggd voice changer i min hals. Det får höra. Ja, det är jag. Hälsar ni allihopa. Are you guys from Russia or something? Vad fan är det blivit? Åh, jag tror... Hallå, bro! Nej! Jag får inte veta lite. Åh, oh, kläm in henne, kläm in henne, kläm in henne! Kläm in henne! Kom, Daniel! Kom nu, stopp! Vänta, vänta! Han fast! Han kommer igen! Jag står på, ja, jag står you på! You trap! Daniel, ställ mig till höger! Vänta, jag måste ta den här killen. Nej! Oh no!
Daniel! Oh jävlar, snyggt då. Du vann rundan. Okej. Blå! What the fuck? Blå! Åh nej, vad är jag blå? Vad är det som är? Åh nej! Det är som ingen av mina blå. Inhuman reactions! Kolla på den här nejden. Kolla nu, kolla hur blöd på Kobe. Nej men, åh så blocken! Aj, fan, det gjorde ont det där! Yeah, because the line is here on one word, it says two straight and armor, it's gonna take the run. This question we all wonder about. Oh, what amazing, beautiful, wow! Karambit Doppler, what a beautiful, did you unbox it or what the fuck? I actually got it as a small loan of $1,000,000. Oh yeah, your $1,000,000 bang, I get it, okay. Nice. Oh, what an amazing frag by Linus Silver One. All right. Yeah, you can see Michelangelo here on the A side. Michelangelo, what amazing flash. Oh, what amazing clash by Silver Linus. Thank you, sir. Thank you. Thank you. No problem. It's been an honor. John Wick City. John Wick City. John Wick City. Oh no! Oh, klar. Nej, då. Men Samuel. Jag trodde inte han såg mig först. Vad är det där för reaktionen? Vi har pratat om det där. Jag lägger bomben i köket. Den ligger bredvid lagar lite mat. Ja, hallå, lyssna på mig. Jag vill ha ägg. Jag vill ha ägg. Ja, vill ha ägg. Gå bomben ligger bredvid mikron. Ja, men bror, gå och fixa lite ägg. Gå tillbaka. Jag vill ha ägg. Han går tillbaka. Behind, behind. We're in behind. Skjut han i huvudet. Skjut han i huvudet. Sorry, sorry. Sorry. Oh, oh my god, I'm sorry. GG. Samuel, kör inte seriöst. Samuel, låt dem vinna rundan. Låt dem vinna rundan. Låt dem vinna. Vi vill ju ha långt game. Samuel, låt dem vinna. Låt dem vinna. Kom igen. Samuel, döda, kom igen. Låt dem, låt dem. Vad händer? Du lever. Jag vet inte. Säg bara. Han är kommet. Stärs, stärs, Daniel, stärs! Nej! Oh my god, Daniel, du! Men Daniel, du har en sus! Du har en sus! All right, allihopa, om ni tycker att videon, glöm inte att lämna like. Det var det. Det var kul att smurfa Inferno och lite roliga grejer. Glöm inte att lämna like och pröva på att komma det nu. Och glöm inte att följa på Instagram också. Sampe vet jag det där. Vill ni köpa en caps som jag har gjort i samarbete med Merch Company, glöm inte att kolla in länken i beskrivningen, där kan ni köpa mössor, kapsar, kalla det här precis en mössa, det är en caps, ja jag kanske, det är en caps i alla fall, tjena här, jag har lite tröjor, t-shirt, hoodies, allt möjligt, hemsida finns i beskrivningen, samarbete.se annars, tack för idag, tack idag, tjena hej, läget nice, wow!